På fredagen i Allhelgona helgen, den 5 november, så håller vi öppet här i Hjärtats kapell på Arlanda för ljuständning och samtal mellan klockan 8 och 18. Du som är ute och reser eller som arbetar här är välkommen att komma hit och tända ett ljus för den som du bär med dig i ditt hjärta. Det här året har varit så annorlunda. Vi har inte kunnat ta avsked, vi har inte kunnat stötta varandra i sorg på det sätt som vi brukar kunna göra. Därför tror jag att Allhelgonahelgens ljuständning kanske är extra viktig